Nej men hallå hörni. Varmt välkomna till BBD-podden. Mitt namn är Daniel Ljungström och jag leder den här podden. I dagens avsnitt så har vi två stycken intervjuer. Vi ska dels träffa Emanuel Furebo som är förvaltare på Carnegie Fonder. Han förvaltar fonden Carnegie Listed Infrastructure, vilket är en fond som investerar i infrastruktur. Infrastruktur, det brukar betraktas som lite sådär små defensiva investeringar. Det är stora bolag som sysslar med kraft och elnät och så vidare. Järnvägar och liknande kan många gånger klassificeras i ungefär samma kategori som läkemedelsbolag och så vidare. Lite så här, lite okänsliga för konjunkturen. De har ju ploppat upp som lite populära på global bas i det läget vi är just nu. Emanuel kommer förklara mer om vad det är lite senare i podden. Innan vi kommer till Emanuel så ska vi först och främst lyssna på Patricia Hedelius. Och Patricia Hedelius, hon var gäst på BBD och Finwires event i veckan. I onsdags höll vi ett ganska stort event, får man väl ändå säga, med våra måttmätt. Där vi så att säga analyserade och bedömde och prognostiserade lite grann hur vi hamnade i den här ekonomiska situationen vi är nu. Där inflationen är väldigt hög, räntan blir allt högre och osäkerheten är påtaglig. Vi kommer ju från 10-12 år med låg inflation och låg ränta och i någon mening ganska bra börsår år efter år efter år, med undantag kanske då för framförallt då covid-året och covid-bröt. Det blev ju till sist ett bra år, men det såg lite mörkt ut under en period. Patricia kommer förklara för oss hur vi hamnade här. Och den delen av intervjun, det är första delen i vårt live-poddade. Så att det kommer vara lite andra ljud också, någon applåd kanske och lite annat trevligt. Patricia är förvaltare på AMF. Hörrni, med det sagt, nu går vi över till att börja prata om vad inflation är. Välkomna hörrni! Hörrni, för er som inte är bekanta med begreppet inflation så är det ett fint ord för prisökningar kan vi säga. Hög inflation gör att det blir svårt att sätta priser. Det blir svårt att komma överens om till vilken prisnivå man ska göra en affär. Och då kanske man slutar göra affärer. Det är skadligt för ekonomin. Hörrni. Låg inflation, det vill säga deflation, motsatsen, att priserna faller, det innebär ju någonstans att det gynnar oss att de facto inte konsumera och handla saker. Det är inte heller så bra för ekonomin. Sen kan man ha lite olika teser om det där är bra eller dåligt. De flesta som handlar tv-apparater har nog upplevt att de sista 10 åren så blir tv-apparater billigare och billigare och billigare och billigare. Det innebär ju inte att vi slutar köpa tv-apparater, utan vi köper fler tv-apparater än någonsin i min upplevelse. Men det är en teori och vi lutar oss mot den teorin. Hörrni, för att hålla inflationen på en bra nivå har man kommit överens om att 2% är en rimlig nivå. Och för att hålla inflationen på 2% så har man centralbanker. Centralbankernas mål är då att om inflationen går upp lite grann, höja räntan eller använda något av de andra möjligheterna de har för att dra ner inflationen lite grann. Om inflationen faller, ja, då ska de ju sänka räntan lite grann och accelerera inflationen. För tillfället så är inflationen någonstans mellan 8-10% kan man säga. Det innebär ju någonstans att centralbankerna har ett jobb att göra. Vi ska få ner den här inflationen och de har ju påbörjat det här jobbet under hösten, framförallt då genom att höja räntorna i allt större utsträckning. Det här gör ju investerare lite nervösa får man ändå säga någonstans. För det man är lite rädd för, det är någonstans att de här räntehöjningarna blir lite för stora och ekonomin bromsar in lite för mycket. Och med det så kanske vi får en recession, och en recession i sin tur, det skulle ju kunna innebära hög arbetslöshet och det är ju superdåligt för ekonomin på alla sätt och vis. Så att det är ju en skör balansgång vi rör oss på. Börsåret har ju varit halvstökigt. Så helt plötsligt i förra veckan så kommer det in en inflationssiffra från USA som är lite bättre än förväntat. Och med det så gick ju börsen bananas. Och vi börjar hoppas på en, kanske en miljö med en kanske fallande inflation. Och med det inte så kraftiga ränteökningar som man tidigare hade oroats för. Hörrni, vi ska reda i vad det här innebär de facto. Och det ska vi göra i 3 delar ikväll. Vi ska börja med att träffa Patricia Hedelius från AMF för att tillsammans med henne så att säga leda oss fram till där vi är idag. Sen ska vi titta på företagarperspektivet och det ska vi göra tillsammans med
Mattias Karlsson från TF Bank, Paul Varolin från Fasadgruppen och David Silfsjö från Catena. Då ska vi fråga hur de mår i en miljö med lite högre inflation och lite högre ränta. När vi är klara med det, hörrni, då kliver vi på investerarperspektivet. Då ska vi tillsammans med Per Andersson från Spiltan Fonder, Emanuel Furebo från Carnegie Fonder och Tobias Kaj från Lannebo Fonder titta på hur investerare hanterar den här miljön. Innan vi börjar, hörrni, så vill jag påminna om att ingenting av det vi säger här idag ska uppfattas som ett råd. Det beror på att vi vet ingenting om er som tittar och lyssnar. Det finns lite rådgivare på plats i lokalen. Så om ni känner er lite oroliga och känner att ni vill ha ett råd så kan ni mer eller mindre titta er omkring och hitta någon. Så kommer de göra en behovsanalys på er, en passande prövning och en massa andra grejer. Sen kommer ni få det där rådet. Men det vi säger här uppe, det är inga råd. Hörrni, nu tycker jag vi drar igång genom att hälsa Patricia välkommen upp på scen. Välkommen Patricia. Tack så jättemycket. Det här är ju en podd, ska vi komma ihåg. Så en del av dem som lyssnar på det här, de ser inte vad vi ser. En av mina första frågor brukar alltid vara så här: kan du börja med att berätta lite grann om dig själv och vem du är? Ja, det är kanske några av er som känner igen mig och kanske då främst från journalistiken. Där jag har väl mer eller mindre fuskat mig fram, för alla utgår ifrån att jag är journalist. Men jag pluggade faktiskt finansfördjupningen på Stockholms universitet. Hade en del extra jobb på Carnegie och började jobba på Swedbank Corporate Finance där någon gång i dotcom-krisens härliga yra. Insåg att det här med banking kanske inte riktigt var min grej. Det var väldigt långa ledtider på de här projekten på Corporate Finance-avdelningen, att de ville ha lite mer puls. Så bytte över till nyhetsbyråer. Och det där funkade ganska bra, det flög ganska bra. Så att jag jobbade med igenom både Affärsvärlden, Dagens Nyheter och nu senast egentligen Svenska Dagbladet då. Och lyckades skriva två böcker på kuppen. Så att, nu är jag tillbaka i finansbranschen sedan 3 år då, hos AMF. Som då portföljförvaltare av svenska aktier sedan 2019. Då. Hur ser du på då? Nu har du varit i en skrivande roll och en kommenterande roll. Och många av dem som tittar på det här, de gillar att kommentera förvaltare och tycka om det ena med det tredje. Hur är det att gå från den tyckande rollen till den förvaltande rollen? Jag kan ju säga att jag tycker fortfarande väldigt mycket, och det tror jag att de börsvd:er och de analytiker som träffar mig i mitt jobb idag är väl medvetna om, och man har ju otroligt bra möjligheter att ställa kritiska frågor och kanske också ha bra dialoger med om man får säga makthavare, om man ska använda journalistspråk, och faktiskt ha möjlighet att påverka, vilket har varit lockande, så att säga, att man inte alltid kanske behöver ha en löpsedel eller en första sida för att göra sig hörd. Hur tycker du sista året har varit förvalta? Men det har ju varit ganska knepigt, och jag är ju jätteglad över att jag själv alltid har, liksom, eller alltid ska jag inte säga, men sen sena tonåren sparat i aktier och fonder och har liksom sett den här portföljen åka berg- och dalbana, både dotcom-kris och finanskris och alla andra kriser däremellan, när man lyckas välja fel bolag helt enkelt. Och hade man inte den erfarenheten så tror jag att det hade varit betydligt mer stressigt. Jag brukar ibland säga att man är lite i fosterställning under bordet när det svänger som mest. Du har inte varit där? Ja, men då gör ju du fel. Då tittar ju du i din portfölj. Hela tiden kan jag säga. Jättemycket. Om vi tar det här leder då lite grann så här. Vad var det som gjorde att vi fick en så lång period med låg ränta och låg inflation? Ja, men jag tycker man kan titta tillbaka. Det här pratar vi inte liksom bara efter finanskris eller någonting sånt, utan vi kan väl egentligen se från 70-80-talet och framåt med liksom vissa justeringar hit eller dit. Men det handlar ju om vi har tagit bort extremt mycket regleringar som har varit på finansmarknaderna i stort. Vi har fått en globalisering, och sen senare så har vi fått en rejäl skjuts av digitalisering, vilket har tagit bort väldigt mycket hinder. Det har blivit lättare att skaffa information om motparter, det blir lättare att mäta risk. Så du har inte behövt ha den kompensationen för det risktagande, för det har ju faktiskt då gått ner. Så det har ju varit en stark bidragande faktor. Och i det här samtidigt så har vi fått ett effektivare sätt att arbeta på. Det vi har producerat i både kanske tjänster och fysiska produkter har ju blivit, så att säga, kostnaden har ju blivit billigare, vilket har gjort att vi har tagit bort en del av det här inflationstrycket då. Så att vi har gått mot en effektivare värld gör att vi också går mot en lite mer så här deflationistisk miljö, kan man säga. Absolut. Om man tar då, vad gör det här med riskviljan med så här lång period?
Ja, alltså när pengar är gratis, där kan jag faktiskt rekommendera min före detta kollega Andreas Sarvenka som har ganska bra och tydliga resonemang runt det här. Men när pengar blir gratis, då blir det ju galet. Och det är precis det vi har sett, att det går ju till överdrift. Och det är ju där vi egentligen har hamnat då, eftersom pandemin var väl egentligen upptakten till det. Att istället för att få den här krisen så började både politiker och centralbanker att ösa pengar över hela världen. Och när folk hade mycket pengar på fickan, vad vill man göra med dem? Jo, en del sparandet gick upp, såg vi. Men samtidigt så ville ju också spendera pengar på det som går att spendera. Och det var inte alla grejer det gick att spendera pengar på under pandemin när vi hade då lockdown och sånt. Så nu är inte priset på pengar helt gratis längre, utan nu börjar det finnas ett pris på pengar. Vad, om du skulle få beskriva, vilken miljö, vad var det som hände som gjorde att priset på pengar gick upp och vad var det som gjorde att inflationen tog fart? Det var ett par faktorer. Dels det första som jag nämnde, det här att vi fick in så otroligt mycket pengar i systemen så att vi fick ett överskott på pengar. Och då får du också ett överskott så att säga, på efterfrågan. Och samtidigt då så hade vi lockdowns och sånt, vilket gjorde att du fick ju trånga sektorer på utbudet. Och då flyttade ju kurvorna, så liksom koordinaten för när utbud och efterfrågan möts var inte på samma ställe helt länge. Och det tryckte ju upp så att säga prisnivån på där det efterfrågades mycket. Men pandemin är ju en sak. Vi var väl alla ganska överraskade över hur snabbt det gick när Ryssland invaderade Ukraina. Så där kom ju nästa inflationschock och tryckte upp priserna ännu mer då på energi och på mat och globalt. Och det är klart att den var ju lite svår att se och bidrar ju också mycket till den situationen vi sitter idag och bidrar till att Europa laggar så pass mycket efter USA. Och om vi tittar på att inflationen just nu är 8-10%. Centralbanker har som mål att hålla inflationen kring 2+-1% eller 2+2 eller någonting åt det hållet. Hur anser du att centralbanker har agerat så här långt? Ja, det är ju svårt att recensera när man är kanske mitt i krisen. Men man kan väl bara backa tillbaka, tycker jag. Det är lite intressant. Jag tror jag var 14 år sist när vi låg på 9%. Och då pratade vi kanske 89-90 där någonstans. Så det är ju typ stenåldern, backefejden eller något sånt. Och då kan man ju tänka sig så här att det finns ju ingen som har jobbat med den här typen av inflation och den situationen som vi ser. Så att även om vi tror att vi vet vilken handbok så att säga, vi ska använda om vi sitter på en centralbank eller vilken handbok en politiker ska använda eller hur vi investerare ska agera, så är det ingen av oss som har upplevt den här kombinationen och den här typen av inflation. Och det är väl helt typiskt för en kris. Alltså ingen kris är egentligen lik den andra. Så då kan det vara lite svårt att recensera. Men det är klart att det finns ju en stark oro för att man i USA tar i för hårt. Och ser vi precis som du var inne på att nu börjar ju statistiken då visa att det här kanske vänder lite. Vi får en lägre inflation, räntehöjningen behövs kanske inte lika stor utsträckning. Och nästa steg är ju faktiskt att vi får räntesänkningar. Och det kasserade ju börsen in direkt. Och det här var nog inte riktigt... På ett par timmar får man säga. Ja, men det här var ju inte vad Powell hade tänkt. Så han var ju tvungen att verbalt gå ner och trycka ner börsen. För han tyckte ju att det här tog ju fart alldeles för tidigt. Och det är också intressant att se att Fed vill ju inte att börsen ska ta fart. Och ändå så kommer vi få mer alltså negativ statistik då, som blir egentligen positivt bränsle för börsen. Och de här motsägelserna kommer vara ganska svåra att jobba med om man vill investera. Och i Sverige så är det väl också samma sak att i Europa, som jag sa tidigare, vi drabbas ju mycket hårdare hushållen här. Så att det är väldigt lätt för att om Riksbanken sneglar på Fed så kommer man göra fel. För att det Riksbanken gör så att säga med energipriser, matpriser och allt det här som vi alla känner av, de svenska hushållen kommer gå in i väggen mycket snabbare och mycket hårdare än de amerikanska. Ja. Och det är också en stor risk. Tror du att vi är på väg mot en recession? En krympande ekonomi? Ja, absolut. Det tror jag i någon mån. Men jag tycker också att alla aktörer är ju mycket snabbare på att agera och reagera. Det såg vi i pandemin. Alltså när tappet var ju enormt snabbt och det gick ju väldigt snabbt uppåt sen. Det var ju många som inte hann in igen på aktiemarknaden. Och jag tror att vi lite kan få se samma sak. Och det är därför börsen försöker vara så snabb ur startblocken, för ingen vill ju missa. Tror du att det är en skillnad mot tidigare kriser? Ibland brukar man kan ju titta på folk som lägger grafer över grafer och så vidare och så jämför man med olika kriser historiskt. Tror du att det är en skillnad den här gången? Jo, men jag tror att förloppen är snabbare både ner och upp. Det tror jag, för att vi har en helt annan typ av informationsstruktur. Och vi har ju också en viss, jag ska inte säga erfarenhet, men hur man hanterar saker och ting kanske på ett marginellt bättre sätt. Det behöver ju inte betyda att det totalt sett blir bättre, för det är väl lite det här att summan av
lasterna är ju konstant. Mm. Så det vi vinner på vissa saker kommer vi förlora på andra saker. Och det var precis i pandemin så pumpades det in till exempel för mycket pengar. Även om vissa så här klarade hushållen och det var ingen som egentligen kanske behövde gå från hus och hem. Mm. Och om vi skulle få dra ut kurvan då, börskurvan ett år eller två kanske för den delen. Med vetskapen att jag personligen tycker att prognoser är hyggligt så här riskfyllda på alla sätt och vis och kanske mer en kvalificerad gissning, så håller jag på att ursäkta dig här nu, för vad tycker du om börsen? Vad tror du om det kommande år? Nej, men jag är jätteglad att du sa det här. Inget av det här ska ju tolkas som något råd. Utan det är bara... Jag är väldigt noga med disclaimers. Eller hur? Det finstilta. Nej, men med det sagt och det vi har diskuterat här så det finns ju väldigt mycket som talar för att vi kommer pika på räntekurvan. Och nästa steg är ju att vi får en ekonomi som krymper. Och då måste man ju fundera på hur man ska hantera den. Jag tror kanske inte riktigt att vi kommer ner till nollräntor. Men någonstans så måste man också börja sänka räntorna för att kanske få igång ekonomin. För att man har tagit i för hårt. Mm. Och det som är bra är så att vi har jobbat oss igenom kanske nästan ett år av börsfall och jobb i börs. Och det är ju att börsen vänder ju tidigare innan ekonomin gör det. Så att det är väl det som är positivt. Så det är ju inte orimligt att det här sker någon gång under liksom, till och med första halvåret nästa år. Vilken typ av bolag tror du kommer gynnas i den miljön? Allt som man har velat kasta ut. Growth, fastigheter. Och vi ser ju redan den här, man pratar mycket om traden när man har liksom portföljförvaltning. Så att säga, vad föredrar man och vad föredrar man inte? Och value har ju gått bättre än growth. Och det handlar ju förstås om att vi måste diskontera tillbaka de framtida kassaflödena. Och då är ju räntan en stor faktor. Och de som hade glömt det där, DCF:en, det har ju gjort ont i år. Men det är klart att det är de som sticker direkt när man ser till exempel hur man tolkar in Fed-datan här förra veckan. Så att det är ju, ja, tillväxtbolag och gärna tillväxtbolag kanske till en början som också har lönsamhet. Så lönsamma tillväxtbolag är grejen. Mm. Och de är alltid dyra. Ja, precis. Vi ska alldeles strax gå över till att börja prata med bolag om hur de upplever den här miljön med lite högre inflation och högre ränta och så vidare. Med din bakgrund, vad tycker du är en bra fråga att ta med sig till dem? Ja, dels så vill man ju veta hur mycket krisinsikt de har eller om de har ett behov av att ha en krisinsikt. Och det tror jag liksom överlag att man bör se över antalet anställda, sina funktioner. Man bör se över sin lagersituation, titta på kassaflödet. Och liksom, kanske många har ju byggt mycket lager för att man vill liksom kunna leverera till sina kunder. Och det, så att säga, det straffar ju faktiskt många fina nyckeltal. Liksom. Så där måste man jobba ner. Tycker du som ändå har ganska mycket företagskontakter, tycker du att det klimatet finns bland de företagsledningar du träffar? Det finns hos många, absolut. Och det märker man. Och samtidigt så har det ju varit lite trögare hos andra. Jag menar, ett exempel är ju till exempel SCT som blev kritiserad i Dagens Industri för att man inte var tillräckligt snabb med prishöjningar då när alla priserna på insatsvarorna gick upp. Och då var ju lite argumentationen från bolaget att men vi höjer priserna en gång per år här på SCT. Men lite som jag sa, att det här är ju ogjord mark. Att om vi hade den här inflationen senast 89-90, så kanske man inte kan göra som man gjorde 2017, 2018, 20. Och då tycker jag att kanske några bolag var lite sena ur startblocken. Medan andra har varit väldigt duktiga på att inse att shit, det som händer här det, runt omkring oss eller USA, det kommer nog hit. Låt oss se över det här nu. Patricia, stort tack för din tid. Tack så jättemycket. Så där hörni, då tar vi och släpper ut Patricia ur studion. Nu går vi vidare till att lära oss lite mer om infrastrukturinvesteringar. Och Emanuel som vi kommer att lyssna på nu, han kommer att återkomma i podden om två veckor för paneldiskussionen om hur investerare agerar i en miljö med lite högre inflation och ränta. Nej men sådär hörni, då har vi släppt in Emanuel Furubo i podden för att prata något så annorlunda som listad infrastruktur. Och det kan man väl säga så här, det är en liten nisch som har vuxit fram under de senaste, i min värld, 10 åren som vad ska man säga, som börsnoterat alternativ. För många andra så har det funnits som alternativ superlänge, men då mer eller mindre, vad ska man säga, lite koncentrerat som investeringsalternativ för institutioner och annat.
Och på samma sätt som vi har träffat listed private equity och så vidare, så är det här också en tillgångsklass som har blivit lite mer investeringsbar. Och för att prata om det här då har vi Emanuel här. Emanuel, han har jobbat med Simon Reinius väldigt länge, som har varit en återkommande gäst i podden, mer eller mindre för att vi är kompisar sedan lång tid tillbaka. Och man kan väl säga då att han har en investeringsstil som bygger på att man investerar i den här typen av kvalitetsbolag. Han har i sin tur lärt upp Emanuel, får man säga, som nu har listed infrastructure. Välkommen Emanuel. Tack så mycket. Stämmer min beskrivning här av att Simon har lärt upp dig, eller är det åt andra hållet? Nej, men det stämmer nog rätt bra. Jag började på OPM 2015 och det var egentligen mitt första jobb. Så jag har jobbat med Simon hela mitt arbetsliv. Så det har jag absolut färgat av sig. Vad gjorde du från början? Vad gjorde du från början på OPM? Jag började egentligen och i samband med att jag startade 2015 så skulle vi lansera den här fonden Global Quality Companies. Så jag började i januari och egentligen första delen av mitt jobb var väl att hjälpa Simon att massera fram den här portföljen. Mm. Och sen lanserade vi den i maj 2015. Mm. Och det har ju gått hyggligt bra så här långt. Ni kvantar ju ganska mycket. Ja, vi gillar att räkna. Precis, ni gillar att räkna när ni förvaltar och vad ska man säga, förhåller ett, vad ska man säga, på olika sätt och vis. Man kan väl också notera då att i sammanhanget så startade OPM även den här fonden som numera då heter, i och med att OPM har gått in i Carnegie, som numera då heter Carnegie Listed Private Equity. Ja, precis. Och det var ju lite samma bakstruktur där också, att man kvantar fram lite formler för vad som är ett bra noterat PE-bolag. Mm. Om man skulle sätta lite färg, och nu vet jag att du har räknat mycket på allt det här bakom. När du räknar på ett bolag, vad tittar du mest på för att bedöma vad som säger, lönsamhet, långsiktigt värde och så vidare? Ja, som sagt, mycket precis det vi kollar på är ju så här, vi vill hitta lönsamma bolag och vi vill hitta lönsamma bolag som är det idag, men i mångt mycket, framförallt ska de ju vara det lång tid framöver. Och då tittar vi egentligen, försöker leta efter bolag som kan försvara en överlönsamhet över tid, och det kan vara att man är ett stort, man leder marknadspositioner, man har kanske en bristande konkurrens, man kan ha skalfördelar, teknikförsprång. Det finns lite olika egentligen element, men försöka hitta något som har åtminstone något av de här. Som vad är de tre viktigaste elementen för ett långsiktigt så här, kvalitetsbolag? Vad skulle du säga är de viktigaste tre egenskaperna? Ja, men jag tror en grej, som sagt, att ha en stark marknadsposition idag kommer absolut förklara mycket av att du kan fortsätta ha det. Mm. Den andra är emot mycket av starka varumärken, för det ger dig en viss pricing power och det gör det svårare att konkurrera ut dig. Det finns liksom en väldigt, väldigt förklaringskraft i det. Mm. Och sen bolag som har en innovationskraft som kan helt enkelt komma på nya idéer som gör att du kan attrahera nya kunder, nya typer av konsumenter. Om man tar då så här inom ramarna för quality companies till exempel, som ju både jag och lyssnarna är bekanta med, vad skulle man kunna säga då är, vad ska man säga, typiska egenskaper som är återkommande i de bolagen? För det är många gånger mogna bolag med en stark marknadsposition. Man skulle säga att det är bolag som har, vad ska man säga, de har vuxit sig starka på en marknad. De växer kanske lite mer begränsat, upplever det. Och man har den här pricing power, man är så stor som man sätter själv sitt pris. Finns det uppstickarbolag, om du förstår vad jag menar, som kan komma in lite tidigare i sammanhanget, som du säger, du nämner den här innovationskraften där ni känner att det här är en innovation som kan bli ett kvalitetsbolag. Investerar ni i det också? Nej, inte riktigt. Men det är klart, vi letar bolag där vi ser de här kanske inte är riktigt så stora som de riktiga jättarna, men som är på den vägen och som har kanske en väldigt marknadsledande position inom någon mer nischad segment som gör att egentligen du är inte lika stora, men du har egentligen alla, du kan leva upp till alla de kriterier vi letar efter, som sagt. De kommer kunna växa bra på lång sikt, de kommer kunna vara lönsamma på lång sikt och de har en viss stabilitet och kanske, vi letar ju också mycket efter det bolag som har en lite mindre konjunkturkänslig verksamhet. Mm. Om vi nu tittar på, för nu har ni även fått ansvaret för listed infrastructure, och så börjar vi med att definiera så här, vad är ett infrastrukturbolag för någonting?
Då ska jag säga infrastrukturbolag är egentligen bolag som äger och sköter verksamheter som bygger på reala tillgångar som är i någon mening kritiska för egentligen att samhällen ska fungera. Och det kan ju vara infrastruktur för till exempel transport, då kan det ju vara vägar och järnvägar. Det kan vara infrastruktur till exempel energi för det, alltså elnät, vatteninfrastruktur för vattenrening och distribution av vatten. Kommunikationsinfrastrukturbolag som äger stora nätverk av mobilmaster eller fiber. Det kan vara till exempel mer fastighetsorienterade bolag som heter stora datacenter. Viss dedikerad infrastruktur för till exempel sjukvård och utbildning. När jag sa inledningsvis att det är någonting som har blivit lättare att investera i under de sista 10 åren, stämmer det? Ja, jag tror att kunna köpa mer över börsen har blivit en starkare trend senare tiden. Inom, som du var själv inne på, just inom institutionell förvaltning har det oftast funnits att man investerat i infrastruktur men utanför börsen. Mm. Kan man säga att det är en sektor som börjar att gå, liksom växa sig starkare på börsen generellt? Ja, det är det väl till viss del. Många av de här bolagen har ju funnits, men det kommer ut fler nya och så. Så jag tror också att de har också attraherat kapital som växer rätt mycket större. Vad är då egenskaperna hos ett infrastrukturbolag som är attraktiva för en investerare till exempel? Vad skiljer det från andra sektorer? Alltså infrastruktur generellt är ju en mer, ska man säga, defensiv investering. Alltså det passar bra i en portfölj för att som sagt, det här är väldigt grundläggande funktioner, vilket gör att efterfrågan är relativt konjunkturokänslig. Som sagt, det rör sig om reala tillgångar vars värde tenderar att växa med inflation över tid. Du får också ett visst inflationsskydd. Kanske välbehövligt i dessa tider. Och det har en något annorlunda korrelationsmönster, så det kan hjälpa till att göra en portfölj mer effektiv. Att du helt enkelt får bättre utbyte mellan avkastning och risk. Om man tar korrelationen mot andra typer av börstillgångar, hur du säger att den är lite annorlunda. På vilket sätt är den lite annorlunda? Ja, men i mångt och mycket så är det just att vissa grejer, till exempel med inflation och sånt, som oftast tenderar, åtminstone när det väl sker till exempel en kraftig uppstuds, tenderar att vara negativt för vanliga börsbolag. Så det är infrastruktur att kunna klara sig rätt bra. Och det såklart skapar en mindre samvariation med börsen. Och om vi tar då, varför startar man det här nu? Liksom, varför väljer ni att satsa på det här tillgångslaget nu? Är det för att inflationen kommer, eller är det, finns det andra förklaringar? Nej, men överlag tycker vi att det långsiktigt är en väldigt intressant typ av tillgång. Det ska investeras jättemycket infrastruktur närmast den kommande åren. Mycket av det för att man har underinvesterat infrastruktur under väldigt lång tid. Men också för att man behöver bygga upp nya former av hållbar infrastruktur. Så hela energiomställningen skapar stora investeringsbehov och stora därmed tillväxtmöjligheter inom infrastruktur. Så vi tycker att det är, och sen att vi väl lanserade den i samband med att egentligen räntor och inflation började sticka upp. Det tror jag inte var riktigt medvetet. Utan det var mer att vi ser det här som ett långsiktigt intressant tillgångslag. Jag känner ju Simon, jag vet ju att han har varit inne på det här som reala tillgångar, som investeringsform väldigt, väldigt länge. Ja, långt innan du kom en inflationschock. Ja, det får man ju säga. Alltså årtionden innan det kom i förra inflationschocken mer eller mindre. Hur ser så att säga, vad ska man säga, om vi tittar på universet för listade infrastrukturbolag, vart finns de här bolagen? Ja, de finns över hela världen, såklart. Men i likhet så hittar vi många stora och bra bolag just i Nordamerika och inom USA. Inom Europa så finns det förhållandevis mycket i Sydeuropa, där det har funnits en längre tradition egentligen av att notera infrastrukturbolag, elnät och sånt till exempel. Inte riktigt lika mycket kanske i norra Europa, där det oftast mer funnits i offentlig ägo. Och sen hittar man såklart mycket i Asien, en del i Japan. Vad skulle du säga då, om vi antar att världsindex för vad ska man säga, börsen förväntas avkasta sig 7% per år över tid, över riktigt lång tid. Hur förhåller sig avkastningspotentialen i den här typen av tillgångar liksom uppskattningsvis över tid? Men det är något säkrare tillgång och tenderar att, som sagt, för en effektiv marknad växer lite långsammare. Jag skulle säga, säger du 7% på globala aktier överlag, så kanske över tid växer 6% per år skulle du kunna generera.
Och hur ser riskprofilen ut för den här typen av bolag relativt då, säg börsen, världsindex som i övrigt? Ja, om vi ska uttrycka det i någon form av standardavvikelse, så vill säga vanliga aktier globalt sett ligger på 15, så kanske här ligger på 30, några procentenheter lägre. Växlar såklart mycket mellan olika typer av inflation eller av infrastrukturtillgångar, men mer så kallad liksom core infrastruktur tenderar att vara kanske stabilare med 0%. Så det är ändå en sektor som är lite mer, vad ska man säga, lite säkrare, lite lägre risk, lite liksom lite med det också lite lägre avkastningspotential, och så säger vi så här att den går ändå hyggligt väl i tider av lite högre inflation. På vilket sätt uppstår den korrelationen, så att säga? Varför går den här typen av tillgångar liksom lite bättre i tider med lite högre inflation? Jag tror två. Den ena är, som sagt, vi var inne på att det rör sig om reala tillgångar, fysiska tillgångar vars värde över tid tenderar att växa med inflationen. Så du har den liksom i bokdelen. Men sen också att själva affärsmodellen och prismodellerna tenderar att ha att du har kontrakt där du har inflationsbaserad ersättning. Ja. Så du höjer priser kanske med X procent plus CPI. Ja. Så du har en mycket snabbare liksom förmåga att inkorporera inflationen i själva prissättningen. Ja. Skulle man kunna säga att den här typen av tillgångar påminner lite grann om say, fastighetsmarknaden och hyresfastighetsbolag, hur de funkar, att man har långa liksom, hyres... De behöver inte vara så långa i hyresrättsfallet, det är väl 3 månader i sälj något. Men med skillnad att man har långa avtal och så har man liksom indexering och så vidare på de här avtalen över tid, så att om inflationen går upp så justerar upp priset egentligen med inflationen och så vidare. Ja, men absolut. Som sagt, fastigheter är likt det här, reala tillgångar. Värdet går upp över tid och sen indexerar du prissättningen. Mm. Om vi tar och går igenom några av bolagen i portföljen, ja, så ska vi försöka förstå lite mer av hur det här faktiskt funkar. Det här är faktiskt ungefär lika nytt för mig som det är för lyssnarna. Så att här försöker vi liksom lära oss as we speak. Om vi börjar med portföljens största bolag som heter Hydro One Limited. Ja, det är ett kanadensiskt bolag som egentligen sköter elnät i Ontario. Så ett så kallat transmissionsbolag. De köper in energi, hanterar egentligen distribution och transmission till kunderna och tar som en spread kostnad på det. Ja. Brookfield Renewable Partners. Det är faktiskt också ett kanadensiskt bolag. Men det är ett sprunget ur alltså Brookfield, den jättestora kapitalförvaltaren. Och egentligen ett investmentbolag som är väldigt stora inom förnybar energi. Mm. Och har kapacitet både vattenkraft har de varit stora i under rätt lång tid och nu byggt upp mer och mer kapacitet inom till exempel vind och sol. Har även en hel del lagringskapacitet. Digital Realty Trust. Digital Realty Trust. Det är en så kallad amerikansk REIT, alltså Real Estate Investment Trust. Så man lägger fastigheter men fokus på just datacenter. Så helt enkelt lagring och transmission av data. Ja, jag fortsätter. Netlink NBN Trust. Ja, det är ett singaporianskt bolag som sköter fiber, alltså nätverket i Singapore. Och om vi kör vidare, Terna. Det är ett italienskt bolag. De är lite, inte allt för olika de här Hydro One, men i Italien. Så de sköter ett elnät egentligen och hanterar det Union Italien. Pacific Corp. Det är ett amerikanskt bolag, ett järnvägsbolag som äger det näst största järnvägsnätverket i USA. Äger man järnväg, själva rälsen, är det man äger? Ja, man äger oftast både rälsen men också liksom gör transporten. Ah, okej. Veolia Environment. Det är ett franskt bolag som är jättestora inom bland annat vatteninfrastruktur men också avfall. Canadian National Railway. Tillbaka i tågen. Ja, det är tillbaka i tågen. Då egentligen inte helt olikt bara att de har ett väldigt stort nätverk i Kanada och egentligen som sträcker sig hela vägen ner genom USA till, till golfen. Norfolk Southern Corp. Ja, då fortsätter vi med järnväg. Så man kan säga att så här, den stora, liksom, de stora bolagen i portföljen, det är mycket el, alltså kraftverk och elförsörjning och så vidare. Det är transporter i form av tåg och så vidare. Det här är ju väldigt kapitalintensiva verksamheter, misstänker jag, för det kostar ganska mycket att köpa de här bolagen. Mm. Eller alltså köpa själva infrastrukturens massan, tillgången så att säga. Hur är skuldsättningen i de här bolagen i relation till andra bolag? Den är absolut högre. Det är liksom hela, som sagt, som du är inne på, det är så kapitalintensivt, det behövs.
Och mycket av vårt jobb är att försöka leta bolag som dock inom segmentet som liksom överlag tenderar att ha ett tunga balansräkningar och mycket skulder, och hitta de som kanske har lite mindre eller väldigt bra, annars lönsamhet ska vara hög och sånt, så att du har kapacitet för att underhålla skulderna. Mm. Och jag hittar inget svenskt bolag i portföljen. Det är för att det inte finns något svenskt bolag. Det är säkert. om vi tittar i Norden, hittar vi något nordiskt bolag i portföljen? Nej, det gör det inte heller. Vi har haft, tror jag, norskt bolag i form av Telenor tidigare som vi sålde lite tidigare under året. Men det är också lite, för det här är en global fond. Vi vill inte ha särskilt mycket nordisk exponering. De flesta människor får det liksom genom andra produkter. Men är det lite som du sa, att den nordiska marknaden för den här typen av bolag är inte speciellt stor? Nej, men det är också sant att du hittar inte särskilt många bolag här på det sättet. Hur funkar det då liksom, när ni sätter ihop portföljen? Tittar ni på fördelning inom kategorin infrastrukturbolag, hur mycket kraft, hur mycket transport, hur mycket och så vidare har vi i portföljen? Ja, vi brukar dela in i, vad ska vi säga, fyra rätt breda kategorier, och det är lite de jag var inne på tidigare, men egentligen energi och vatten, transport, kommunikation och vad vi kallar social infrastruktur, som då skulle till exempel kunna vara sjukvård, fastigheter och sånt. Hur ligger ni viktade idag? Ja, vi har en lite större vikt till exempel till energiområdet, och det är mycket för att det är där vi också ser stor tillväxtpotential, för där försöker vi hitta bolag som är stora inom till exempel förnybar energi, och så kommer växa bra med hela den omställningsresan som ska göras. Så där är drygt 30, vi kan säga en tredjedel ligger där. Och sen har vi kanske runt 20, mellan 20-25 inom både transport och kommunikation, och sen en något mindre andel inom det här breda området vi kallar social infrastruktur. Mm. Hur är du som ser lite flöden och så vidare, hur är intresset liksom för sektorn när ni är ute och träffar investerare idag? Det känns som det är väldigt stort intresse, och det är lätt att få vad ska vi säga, sändningstid som vi har här. Men det kommer ju mycket från just att folk har hört talas om infrastruktur som ett investeringsområde, och just den här idén om att det ger ett visst inflationsskydd, det är en relativt stabil tillgång, påverkas lite mindre än, vad ska jag säga, aktier generellt av konjunkturen. Och det gör ju att många tycker nu när det är ett osäkert läge att det känns som en intressant typ av tillgång att addera till en portfölj. Ja. Och du som ändå har räknat på väldigt mycket portföljer fram och tillbaka, när du sitter och räknar lite på det här och tittar på ett utlandsben, ungefär vilken vikt hamnar du vid infrastruktur kontra annat när du tittar på så här teoretiskt optimala portföljer? Ja, hur mycket man ungefär borde kunna ha. Hur mycket man borde äga? Ja, jag skulle säga 10% kanske är mer en rimlig allokering. Mm. Tittar man på till exempel större då institutionella investerare i USA så rör det sig oftast kanske om 5-15 som de har beroende på institution. Men 10 är kanske en rimlig. Mm. Och om man tittar då på, nu är vi ju i en period, börsen är ganska osäker, inflationen har kommit upp, räntorna har kommit upp. Inom fastighetssektorn så pratar man lite grann om att man ska börja hålla inne utdelningar och så vidare. Jag kan tänka mig att den här typen av bolag som vi pratar om här, de har ofta ganska stabila utdelningar och så vidare, och att det finns en del av värdet i det. Stämmer det eller? Ja, dels brukar det relativt höga utdelningar och relativt stabila. Mm. Och ser man till exempel då, om man tittar på ett index över då global noterad infrastruktur och jämför det med vanligt index, MSCI World, så är det kanske 1,5-2% högre utdelningstakt som du brukar ligga på. Är det den typen av investerare som ofta söker sig till den här typen av tillgångar? Alltså om vi ska kalla det för de som ofta söker lite kvalitetsbolag som vill ha utdelningar och så vidare. Är det de man hittar i ägarlistorna även här eller? Jo, kanske. Att det är de som vill ha lite mer då direktavkastning, det är ju något som ändå ger dig något om kurserna faller, så du får en mer totalavkastande tillgång, och vilket också brukar översättas till en något stabilare tillgång. Om man tänker sig då, nu har vi beskrivit det här lite som en hyggligt trygg tillgång i någon mening. Allt är inte tryggt, vad som helst kan hända. Vad är det som oroar i en sån här portfölj? Ja, men en grej, som sagt, vi är inne på att det här är bolag som sagt, de tenderar att vara relativt skuldsatta, så det är klart att när du ser kraftigt uppställ i räntor
och framförallt reala räntor, alltså när räntor justeras för inflationen. Mm. Det drabbar ju bolagens del såklart kostnader och även då själva priserna eller aktiekurserna sätts under press. Och det har vi sett lite under hösten egentligen, framför när då reala räntor i både Europa och USA har gått upp väldigt kraftigt på kort tid. Mm. Hur har utvecklingen varit i relation till börsen i övrigt för den här typen av bolag under året så här långt? Den har gått ungefär som börsen skulle jag säga. Den har tenderat ibland att ligga lite före och ibland något efteråt. Är det ett förväntat mönster givet liksom, hur börsen har rört sig generellt och hur det sett ut i tidigare mönster? Jag hade hoppats såklart att det hade kunnat gå ännu bättre. Mm. Men att den har gått något bättre över tid sedan start ungefär vad man kunde ha väntat. Mm. Sen är det såklart om man jämför med allmänna infrastrukturindex så har den legat lite efter, och det är ju mycket att ett vanligt infrastrukturindex tenderar att ha väldigt mycket exponering mot fossila bränslen, och det är något som vi exkluderar i den här fonden. Och det är klart det som har drivit då i ett infrastrukturindex har varit just de bolagen med mycket olje- och gasexponering. Men det har kostat då under första drygt året som den här fonden har varit igång, men det är klart på lång sikt så tror jag att det snarare kan vara en källa till överavkastning när de här ska fasas ut över tid. Hur grön är fonden? Ja, men den är väl väldigt grön skulle jag säga. Det är så sagt, det är en så kallad artikel 9-fond, så den har hållbara investerare som mål. Och det vi gör är egentligen att dels då exkluderar vi bolag som har exponering mot fossila bränslen som olja, gas och kol. Men sen också att alla bolagen ska på något sätt i sin verksamhet bidra till något av FNs hållbarhetsmål. Mm. Och det kan ju vara då bolag inom alltså utilitetsbolag och förnybara energibolag som såklart bidrar till att man ökar andelen förnybar energi. Det kan vara bolag inom vattenrengöring som just finns mål om att öka sanitet och tillgången till rent vatten. Är det svårt, för nu drog du till med ett litet begrepp här, så här artikel 9, det har varit mycket snack om hållbara fonder. Vad innebär liksom att fonden är en artikel 9-fond om man bara lämnar en så här snabb definition på det? Det här. Ja, men det egentligen betyder, skulle jag säga, att fonden har som ett tvådelat mål. Mm. Det ena är att leverera bra riskjusterad avkastning, det gäller för alla fonder. Och den andra är att det finns specifika hållbarhetsrelaterade mål i det här fallet. Och det här är då att det bidrar till just FNs 17 hållbarhet. Det är ju många bolag, nästan vad som man säger, det finns ju ett ord också i sammanhanget som heter greenwashing, mer eller mindre, som innebär att man kanske inte är så grön som man alltid framställer sig, eller man liksom anpassar sig lite grann för att bli grönare än vad man kanske i ursprunget var. Hur svårt är det inom en så pass ändå nischad sektor som listed infrastructure att faktiskt vara en artikel 9-fond? Ja, men jag tycker egentligen infrastruktur snarare lämpar sig väldigt väl. Det handlar, när vi definierar upp det här så är det just att bolagen i sin verksamhet ska bidra till mer hållbar värld, om vi säger så. Inte att de donerar pengar till olika välgörenhetsmål. Och då kan man ju se att inom infrastruktur finns det rätt tydliga case, till exempel då bolag som står inom förnybar energi, bolag som håller på att försöka bygga bättre infrastruktur för vattenrengöring, vattentillförsel. Det finns också mål som till exempel att man vill öka tillgängligheten för kommunikation och digital kommunikation i många delar av världen, och till exempel bolag som bygger mobilmaster i olika delar av världen är också då tydligt bidragande. Så om man sammanfattar lite grann, då är ju caset egentligen, som jag uppfattar det, att ni har två egentligen spår. Dels så är ni inom en sektor infrastruktur som är lite underinvesterad under relativt många år. Och sen så är ni en artikel 9-fond som är en inriktning inom hållbarhet kan man säga, eller hållbara fonder, mer eller mindre. Jag vet inte hur man ska uttrycka det på bästa sätt. För det finns så mycket terminologi här, som också är en trend, får man väl säga. Alltså trend i termer av, här är det svårt att gå rätt, trend i termer av att det är ett allt ökande krav på att faktiskt förhålla sig till den här typen av frågor på ett relativt bra sätt. Vi har ju pratat tidigare om den här taxonomin som kommer och så vidare, och som håller på att implementeras just nu, som liksom fasas in mer eller mindre. Och där har man ju sett inom när man pratar med fastighetsbolag och annat, att det är väldigt, väldigt viktigt för dem att ställa om till att bli, vad ska man säga, hållbara bolag. För finansieringsfrågan är väldigt avhängig också, att man faktiskt är ett hållbart bolag. Det kommer gynnas
liksom, på finansieringssidan, alltså hållbara bolag som vill ta lån, kommer generellt att kunna få en lite bättre ränta än icke-hållbara bolag som vill ta ett lån. Vad talar egentligen emot den här sektorn vi pratar om? Förstår du vad jag menar? Alltså, för nu är ni en sektor som faktiskt växer. Det finns ett tillväxtcase, det finns ett hållbarhetscase. Vad skulle kunna vara liksom bromsklossen framåt? Ja, men en sak, så mycket av det vi bygger på är just att det finns ett stöd från stater, en vilja till exempel bygga ut och investera i, ja, till exempel förnybar energi eller förbättrade kommunikationer. Och det är såklart avhängigt på mycket hur man sätter skatter och vad man för typer av regleringar. Så överlag finns det en högre, vad ska vi säga, regulatorisk risk inom infrastruktur än mycket annat. Och den andra är såklart att lönsamheten är avhängig på räntekostnader och sånt. Och ett överlag en längre period av höga räntor sätter såklart press på lönsamheten. Om vi tittar då på de frågorna, du ska ju vara med på seminariet den 16 november. Nu har jag börjat ringa in här vad vi ska prata lite grann. Vi ska prata lite hållbarhet, vi ska prata lite infrastruktur, vi kommer prata lite utdelningar. Vi har ju fastighetsbolag närvarande och fastighetsfonder närvarande. Lite så angränsande teman ändå. Vad tror du? Liksom, vad tror du att man skulle vilja att jag frågade dig om på sånt här seminarium? Oj, vilken svår fråga. Ja, det är jättesvårt. Jag bara tänker mig lite så här att det är ändå tema som är på, men det är relativt nytt för många med infrastruktur. Jag tror lite det vi är inne på. Alltså folk, vi vill alltid förstå, ska jag säga, långsiktiga möjligheter, det som talar för, men också såklart det vi är inne på nu med vad är det, de långsiktiga riskerna. Är väl oftast något som intresserar folk. Och sen en annan så specifika bolag är typ sånt. Det är alltid kul att höra på lite om det. Vad när du pratar nu, vad är det, så att säga, vad är den tydligaste frågan för tillfället som investerare har? Är det risken som är i fokus? Ja, men det tror jag de vill förstå, just om jag vill ha något som är relativt sett lite säkrare i dagens klimat. Varför skulle infrastruktur kunna vara ett alternativ? Det är väl liksom att försöka förstå tillgången i sig, och just sådana, givet det som händer med högre inflation, med kanske att vi går in i en svagare konjunktur, också såklart att vi har en högre räntenivå. Hur påverkar det, och hur får det här tillgångsslaget att passa in i en portfölj? Jag har ju funderat också på, jag har ju räknat lite portföljsammansättning genom åren. Och man kan ju säga att det finns ju så här Markowitz portföljteori. Det är ju själva grunden till all form av portföljteori. Det är mer eller mindre ett teorem om att man kombinerar olika typer av värdepapper i en portfölj på så sätt att man vid en viss given risk kan maximera avkastningen, eller vid en viss given avkastning minimerar risken. Och då kan man säga att till och med när han liksom skriver ihop de här texterna för hur man sätter ihop en portfölj, så säger man så här: de här korrelationerna som det här bygger på, att grejer inte riktigt samvarierar, de ska inte samvariera vid varje givet tillfälle. Och min tanke har varit lite grann att nu när vi har befunnit oss i ett lågränteklimat och ett låginflationsklimat under väldigt många år, när man kommer i den här omställningen, då gäller inte riktigt de här portföljteoretiska egenskaperna under en period för att sen börja kicka in. Det är därför vi kallar vad ska man säga, hela seminariet för The Great Reset. Att liksom, du får en helt plötsligt ny period. Investerare blir väldigt osäkra. Allting samvarierar lite grann negativt under en period, och sen så börjar läget liksom klarna. Tror du att det skulle kunna vara så för ett tillgångslag som infrastruktur också? Jo, men det tror jag stämmer. Alltså under överlag perioder där det är väldigt turbulent, stökigt, då börjar ju korrelationer och samvariationer att öka. Allt går ungefär lika dåligt under en period. Och det finns ju många olika anledningar. Men en är ju oftast till exempel på just aktiemarknaden, är att man bara säljer av risk. Rent allmänt, och egentligen säljer av alla olika former av aktierisk. Och sen precis när det läget lugnar ner sig lite, och det kan ju också ibland vara att man bara så där får lite mer klarhet i hur kommer framtiden se ut, då kommer man börja prissätta tillgången lite mer rationellt. Och då börjar de här, när det finns logik för då en annorlunda eller lägre samvariation, så börjar det
komma tillbaka in. Ja. Och det måste man ju nämna i sammanhanget att det finns ju en väldigt stor mängd indexprodukter och annat idag som även den här typen av bolag ingår i. Och när man säljer dem så åker ju alla bolag med liksom, oavsett karaktäristiska och egenskaper. Och det är klart, många av de här bolagen är stora bolag som ingår i vad ska man säga, många index. Så åtminstone tillfälligtvis när de här säljtrycket kommer så borde allting liksom hanteras ungefär som ett utan att någon tittar på vad gör just det här bolaget. För det här bolaget ingår i ett index och behandlas på samma sätt som de andra tills läget klarnar lite grann. Emanuel, det var supertrevligt att prata med dig. Finns det någon fråga jag borde ta innan vi skiljs åt? Ja, det är bra. Jag vet inte. Nej, jag tycker att vi har betat av det mesta. Jag ska hålla på någon fråga tills vi syns igen. Ja, precis. Du måste ju spara på några godbitar. Ja. Tack så mycket, Emanuel. Tack själv. Banken by Daniel är inte finansiella rådgivare, står inte under Finansinspektionens tillsyn och ger inga råd. Investeringsbeslut baserade på information som direkt eller indirekt kommer från Banken by Daniel fattas alltid självständigt av investeraren. Banken by Daniel frånsäger sig allt ansvar för eventuell förlust som grundar sig på användandet av information från Banken by Daniel. De åsikter som framkommer är gästens egna åsikter och ska inte ses som rådgivning då de inte tar hänsyn till mottagarens specifika investeringsmål, kunskapsnivå eller riskpreferenser. Tänk på att historisk avkastning är ingen garanti för framtida utveckling. Du kan förlora pengar om du investerar i aktier och fonder. De pengar du investerar i finansiella instrument kan alltså således både öka och minska värde. Risken finns att du inte får tillbaka hela det investerade beloppet. Med det sagt hörni, så önskar jag en fantastiskt trevlig vecka.